Jag har bjudit in Fredrik Lindström. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi kan sköna förtöljer. Det här var ju väldigt skönt att sitta här. Ja, Mycket skönare att sitta i din bur. Kan jag ja, säga. Jag kan säga. här kan jag bli sittande. Mm. På spåret är väl de flesta ändå som tänker. Mm, kan ja. det med? Det är ju miljoner som tittar. Mm. Skulle du vilja sitta i en bur själv och svara på frågor? Nej, det har jag gjort. Det är, det är, det är mer nervöst. Det är lättare att sitta och vara bestsevisser på ja. min plats. Men du, bestsevisser. Alltså, mm. du, du ska ju ha, skriva... Färdigställa en show som kommer först om ett år va? eller 2025? Nej, den kommer den har premiär i, i slutet av januari. Så det, är här, några, det är några, inte några månader så långt. kvar. Ja. Mm. Då tar du an mänskligheten. Ja, jag tyckte att det var ett bra namn på det hela för att det är lite dubbeltydigt. Så att säga. Eh, den handlar ju i, i, inte så mycket om hela jordens befolkning men den handlar ganska mycket om, eh, om vad det innebär att vara människa. Alltså mm. begreppet, vad begreppet mänsklig innebär till skillnad från andra. Och, så. och sen handlar den också lite grann om hur människan har utvecklats fram till idag, liksom. lite evolutionärt också. Så att, men för de som känner det, det är väl med glimten i ögat kan man tänka. Eh, ja, det är. Men det, det absolut klasster. Nej, nej. Det är inte alltså så. Nej, men Jag tycker det är kul och liksom, Jag håller på med det jag är intresserad av, och jag är väldigt intresserad av varför. Um, jag själv beter mig på vissa sätt och så har jag lärt mig att man inte är så originell utan när man gör konstiga saker själv. Så äh, Det lärde jag mig redan när jag började som ståuppkomiker. Om man äh, själv håller på att försöka sätta i en systembolagspåse i sopnedkastet fast man har prövat hur många år som helst och vet att den är för liten och att det går inte liksom. så, tänker man, så upptäcker man att äh, så gör andra människor också. Liksom. Vi är ganska lika i våra... Mm konstigheter som vi gör. Mm. Men du, det, vi ska visa ett klipp som är, eh, vi har fått, mm. eh, som jag förstår är något slags eh, försmak. Ja, det är lite på, som en reklamfilm. Eller en lite reklamfilm ja. för din show. Mm. Men eh, Vi ska visa på mm. hur du tittar på ett mänskligt beteende. som mm. jag tror de flesta känner igen sig. Mm. Förlåt, är det ledigt här? Mm. Och då På slutet ler alla eller skrattar. Vad är det här som gör att man känner igen sig? Det här? Uh, jag tror att man ler för att det här är en situation som uh, skulle vara nästan hotfull, Alltså lite skräckslagen. Det, det är så... Uh, vad säger man? Uh, integritet. Uh, ja, precis. Alltså att man, det är en sån, en sån fadäs. Liksom. Man inte, om man gör så, så är man inte kunnig i kultur. Jag hörde faktiskt, det, det här emanerar ur en, en historia av en indier som bodde i Sverige. Mm och som gick och satte sig när han kom in bussen, det fanns en ensam person där, så satt han sig bredvid den, därför att I hans kultur skulle det ha varit att skymfa den personen. Mm -hmm. att inte göra sällskap. Det mm -hmm. finns en person här, och jag kommer nu. Vad kul, nu får vi sällskap. Han och har varit ensam. Fram till nu liksom. ja, exakt. Eh, och vi har då en individualistisk kultur där man inte så att säga, förväntas göra sällskap. Och, så. och Om man bryter mot det, då är man... liksom... Eh, så att jag tror att vi ganska mycket åt den åt rädslan att vänta vad är, det, vad är det här och så inser man ju samtidigt att det här är ju egentligen mänskligt beteende vad människor är, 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 är i en annan situation inte vara en vad ska vi säga ja, tänk dig två ensamma människor ute i skogen eller någonting så om de då skulle gå förbi varandra och inte låtsas som varandra, så skulle det vara väldigt obehagligt mm, också så mm. situationen är ju väldigt avgörande men du tittar ju med glasö svenska glasögon på oss för att ja. hade du varit i in Indien hade mm. det blivit en Precis. annan mm. show. Mm. Men så är det. Och det är ju det här liksom som har gjort att jag har hållit på med så mycket med de här sakerna. Jag är ju egentligen språkvetare. Va? Och sen som man håller på mycket med språk så märker man mycket det här hur nya ord och uttryck, saker och ting förändras. Och saker och ting eh, i, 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 ja, i olika, olika språk. Och, mm. och man, man märker hur vissa uttryck berätta någonting om, om en kultur eller så. Och När det gäller det svenska språket då, så är det många olika saker som jag är intresserad av mig för, men en av de mest så här, vad ska jag säga, eh, glasklara det är ju det att vi är det enda land i världen som använder den, den mänskliga faktorn som någonting negativt, alltså som en orsak till olyckor och såna här saker. Och, Hur då? Är det? Jo, vi säger så här att nu, nu den här tågurspårningen- eller kärnkraftsolycka, mm. vad, finns det någon orsak? Ja, det, det var den mänskliga faktorn. Det var en människa som mm. gjorde fel eller sabba. Liksom Självbeläggar att det man ja, bakom. Och det gör man inte i några andra språk. Alltså, det här är en översättningsmiss som vi har gjort någon gång under 50-60 talet Det går att spåra den liksom tillbaka till någon tid tidig efterkrigstid när folk protesterade lite mot den här användningen. För att på alla andra språk så pratar man om det mänskliga misstaget. Och det kan mm. låta som en mm. liten bagatell i sammanhanget men det är väldigt skillnad därför mm. att det är ju misstaget som är problemet och mänskligheten är ju liksom förklaringen till misstaget. Mm. Människor begår misstag det vet vi om. Men vi pratar lite som att, fan också nu var det människor inblandade, liksom som att det är själva mänskligheten som är ett problem. Vad, vad tror du, liksom. du, lever vi i en sån här skuldkultur? <laughs> Nej men vi lever ju i en kultur som är extremt rationellt präglad va. Vi, vi har de starkaste rationella förnuftsorienterade värderingarna i världen. Det ser man ju utav de här mätningarna man gör när man jämför olika kulturer. Och det är det som har ju blivit, gjort att jag har blivit så intresserad av svensk mentalitet därför att den har en slags dubbel... Alltså var du än bor på i världen så är du kanske är intresserad av den mentalitet som utmärker den kultur du lever i. Mm. Och Det är naturligt. Det är man. Men svensk mentalitet är också intressant ur ett internationellt perspektiv eftersom den är extrem. Vi är extrema individualister, vi är extrema eh, förnuftsdyrkare. Så att säga. Vi, är, vi är extremister i värderingsmässig mm. I mening liksom. och är vi tror ju... mer på naturvetenskapen än på Gud och andlighet? Ja, vi är ju de som tror minst i världen mm. på Gud. Va? Aj, vad tror du, hur formar det ett, ett folk när man inte har Gud och andligheten att både skylla på och be till? Ja, jag tror att För det första så tror jag inte att vi... Äh, vad ska jag säga? Alltså, vi, vi har ju någonting annat vi tror på istället. Vi tror ju på... Det är andra saker som har ersatt Gud. Liksom. Det är vad heter det? Ja, vetenskap och massa sådana här saker. Men det är också sånt som att den typen av problem som vi har, där det inte känns det inte så naturligt att vända sig till Gud. Så att alltså, ju fattigare du är, ju, ju mer utlämnad du lever ditt liv, desto mer har du en anledning att på något sätt ha ett hopp till högre makter. Mm. Om du lever det ganska väl Färds, alltså väldigt privilegierat liv. Liksom. och Du har en fräck lägenhet, och så fan, nu är det något fel med min, med min espressobryggare. Tänker du inte så här att det kanske jag borde vända mig till Gud? för att liksom, en precis, Exakt, mm. du ser det här som liksom lösbara problem. Och så, vi, vi har en massa andra instanser som hjälper oss istället. och Därför så har ju vårt, vårt intresse för Gud minskat väldigt kraftigt. Men det intressanta är ju att om människor kommer i situationer där de, är, där de får en, en diagnos, en dödlig sjukdom eller sådana saker. Då är, finns det ju ingen annanstans än Gud att vända sig till. Liksom. Då, är det, då är det egentligen bara... Eh, och då har man liksom den dörren öppen fortfarande. Man har en liten du? dörr öppen ja. om man skulle behöva. Exakt. Jag vi har, liksom, mm. vi har jag brukar säga att man har samma relation som man har till sin... IT-tekniker eller något sånt där. Att man vill hoppas att det inte ska behöva ringa alls. Men skiter det sig. Så då, då hör jag av. Ja. Känner du liksom, igen jag, det här? Ja, absolut. Det gör jag ju verkligen. du stänger liksom. inte du en hel. Nej, jag är nog. Jag är nog väldigt, alltså, det mesta av det här är jag väldigt svensk, väldigt typisk. För det är ju så lite att, skrock i det också att man ändå på något sätt ja, är irrationell och tror på ödet eller Gud. Eller... Eh, absolut, så säger jag. Alltså, vi vill inte. Vi vill inte behöva den där, de där instanserna i våra liv, och vi vill att allt ska flyta på. Mm. Men vi är också liksom vidskepliga och tänker jag ska inte förhäva mig ska förhäva vet Man liksom försöker så där att, uh, uh, lite både inte lägga alla ägg i samma korg. Vad tänker du på bonusfamiljen som begrepp? Mm. Mm. För att, uh, det, I det ordet ligger ju att man ska vara tacksam- det är en bonus, det är mm, något extra. Precis, men det är ju typiskt ett språkligt trick så att mm. säga. Du ska inte kalla det belastningsfamiljen Intrigan eller dubbelfamiljen eller, dubbelfamilj eller något sådana här saker. Liksom. Det är ett typiskt exempel på hur du i språket kan se hur, eh, hur samhället och kulturen och värderingar förändrar sig. Så att mm. säga. För hundra år sedan fanns ju inte det här ordet, Nej. det fanns inte ens för 30 år sedan, för att vi lever annorlunda liv idag. Och i ju... Indien är det ju familjen. Ja. Den begriper ju alla möjliga människor. Precis, men Nota Bena är inte kärnfamiljen utan den stora familjen, ja. så att säga. Stora mm. släktingar och kusiner och mostrar och alla möjliga liksom. Vad betyder det då att man använder ett ord, om vi nu tar bonusbollen mm. där man försöker ladda på positiva saker som människor inte alltid känner igen sig i? Alltså, betyder betydelse mm. egentligen? Det, det finns ju olika skolor inom, inom bråket. Alltså, det finns de som menar att Språket påverkar vår tanke jättemycket. Mm. Och Sen kan du säga om att, så kan du, finns det ända bort till de som menar att det spelar ingen roll vad saker och ting heter, det är bara som koder. Förstår du? Det påverkar inte vår tanke mer än vad vi kallar liksom saker och ting för siffror. Den där är nummer 14 och den är nummer 8. Eller något sånt här. Det är bara kategorisering. Men jag tror att det finns en absolut övertro i det här att man kan ändra värderingar och styra saker med hjälp av språket. Alltså språket och tanken påverkar varandra väldigt mycket, men det är mycket mycket mer så att språket anpassar sig efter tankarna. Det är mycket svårare att styra tankarna i språket. Så att man hoppas, du vet, det de här klassiska, att man byter ut skurkärring mot tädtant, mot uh, lokalvårdare, mot hygienassistent, och så tänker man mm. nu att ska, nu ska städjobben få en högre status. Men det får de inte, därför att det, har inte, det är inte ordet det är vår inställning till städning eller någonting som färgar av sig. Så fort du byter ut och Vi har försökt med det här också, integrations är Man sa utlänningar på 60-talet, ja. som bytte man till invandrare för att det skulle bli ett mm. ord så blir invandrare laddat med precis samma mm. problem. Nu vill man byta till nysvenskar. Det där är ju liksom... Det är ju att skjuta budbäraren. Mm. Det hjälper inte. Eller blir det så att med tiden så färgas det in precis det som man avsåg? Ja, alltså, ja, hur menar du då? Fär Nej, men jag för... menar om man... om var eller borde som väl till mm. slut så blir det positivt laddat för Det är väldigt väldigt lite väldigt lite som tyder på det. Alltså mm. I medicinskt eller jämföra med att du har en en svår och så ger du Alvedon, du får bort symptomen, mm. får bort febern. Liksom, då ser vi att Men det finns ingenting mm. som påverkar själva prognosen. Om vi har fördomar mot folk från andra länder eller om vi tycker att städning är ett lågrankat yrke eller något sånt, så kommer det inte påverka om vi kallar det för liksom, eller yes. Det kommer fortfarande att... Liksom, förstår du? Mm. Eh, eh, och vi ser igenom mm. de mm. grejerna. Liksom. Du, jag har ett klipp här eh, som är ett exempel på Någonting alla känner igen, men som jag i alla fall inte hade tänkt på tidigare. Vad det betyder. Vi ska titta på ett klipp från en av dina tidigare shower. Mm. Mm. Nu känner jag igen det där dubbelhejet. Hej, hej. Hej, hej. Det är inte så väldigt angeläget. Sådär. Det känns nästan inte som att man vill lära känna varandra heller. eller hur? Hej, hej. Hey, hey. Så här, lite, nästan lite avståndstagande så där. man skulle tänka sig att ju fler hej man använder så säga, desto mer angelägen är man att komma i kontakt med den andra så men i Sverige är det nästan tvärsom så tre hej, det är rena sågningen hej, hej, hej och det känner publiken direkt mm. igen sig mm. <här> hur det kommer jag. du på de här små grejerna för att det här vet ju alla men inte kanske när du berättar det så blir det avståndstagande snarare Ja, det är väl jag vet inte. Det, man lyssnar och så där på folk, och i det här fallet så kunde jag notera så här att när jag började lyssna och titta hur folk hejar på varandra att det där hej, dubbelhejet, det, fin, det, finns inte i min, det fanns inte i min barndom. Det Goddag, som man kanske... Ja, eller hej är ju ett ord som har liksom blomstrat upp under 1900-talet. Så att det är ju ganska nya sett det här. Men det intressanta är ju, tycker jag, att då tar du bort vi tog liksom, vi hade sådana här dureform och vi tog bort mycket sådana här titlar och formella va? väldigt många språk så är det inte alls att man hejar så där informellt utan det är fortfarande ganska mycket god dag och morgon och mm. eftermiddag och sådana saker. Va? Och det kastade vi ut liksom för det var omodernt, vi ville vara framåt och moderna, high tech och här och så ska vi då liksom... Alla ska vara hej med varandra, alla ska vara du med varandra. Och sen så skapar vi liksom nya system med det här, va? Eh, Utan att vi är medvetna om mm. det. Det är så språket förändras. Det är ingen människa som har tänkt så här... Nu ska jag börja köra ett dubbelhej. Utan man känner sig lite pressad i situationer när man inte riktigt vet. Mm. Och vi har en ingenjörskultur som är väldigt, väldigt mycket så här... Att mm. Du ska inte göra saker i onödan. Det ska vara mätbara anledningar och statistiskt och BNP och skäl till att liksom... Du vet så här... Så att vi, vi, är, vi är osäkra i det här. Och vi, vi har väldigt svårt att tänka oss att heja gör man bara för att det är trevligt. Det liksom har ingenting med att göra med någonting att man uträttar någonting. Och det är oerhört att liksom. inte heja. Exakt. Det är mm. ju så. precis så. När jag förklarar det här för folk så säger liksom att i de flesta kulturer så, så har man bara en enda orsak till att heja. Folk har ingenting att göra med att man känner varandra, ingenting. Sådana saker. Utan det har bara att göra med att det känns jävligt otrevligt att inte göra det. Ja, det. Liksom, Två människor som får uppmärksamhet mm. på varandra har ett behov av att ge en signal. Mm. Så enkelt är Det och att Det har egentligen inte att göra med om man känner varandra eller inte. Det är bara att Vi lever i storstäder mm. där du mest blir uppmärksam på dem du redan känner. för du ser tusentals människor Då varje tänker dag. Du om att äh, Det här med att kramas och kindpussas <laughs> det är också ganska nytt. Verkligen. De första kindpussarna gjorde jag, när jag var, liksom, i 20-årsåldern, mycket, mycket, mycket osäkert efter att glasögon och slickade dem i örat och du vet så, här, så. ja visst man visste inte man, man visste inte om man skulle pussas eller inte så här, och du vet så liksom, pussas i, i, i att pussa Eh, andra och idag kan det ju liksom nästan karar börja pussa varandra mm. liksom så här. och jag är uppvuxen i en kultur där man trodde att man inte var heterosexuell och man hade kabinväska liksom du vet det, det, det är sådana jättesteg liksom. och det blir lite det så att folk står ibland ska man krama den här personen eller, eller inte jättemycket och då behöver man liksom, eh, säga det och jag tycker det är väldigt intressant också för att det kommer liksom från två håll va som om jag, säger, jag är född på 60-talet och då var ju den här, man hade sett väldigt exklusiva människor som liksom kramade sig in på så här, sen fanns ju den här liksom fyllekramen, liksom lite lördagskväll. Mm. Kompisar, tonåring. Det här dagliga kramet idag är ju liksom, har ju föräldrar på bägge sidorna. Mm. Eller hur, va? Det är både det här väldigt spontana och det här väldigt överlagda. och man kan ju verkligen se att kramkulturen har inte Jag tycker att liksom. och gungar. Är det här? Ska jag eller ska jag inte? Ja, ja, ja visst. Och sen måste du killar som kramar måste göra den här på ryggen. Du vet, så här, visa att det, jag, jag, jag har inte någon sensuell njutning av att krama dig. Jag är hundra procent hetero och jag gör den här kompis liksom, Du, när, när du sitter och tittar på det, på det sätt som du gör, vad tänker du om det som Sverige genomgår nu? Att Där står de också och hälsar på talmannen allihopa, mm. mot kameran. Mm. Så, så går de in i ett rum och äter kakor och stänger dörren. Mm. Och så verkar det som, nu har vi ingen regering som vi borde ha. Mm. Och ändå verkar folk vara trygga mm. i Sverige. Jag tror, jag tror att vi har svårt att föreställa oss då att det skulle kunna bli någon sån där eh, <hör> långvarig härva. Vi har ju en väldigt, vi har en väldigt stark tillit till vårt mm. samhälle i Sverige och det är mycket av det som våran, eh, våra ganska extrema värderingar bygger på. Alltså att vi har väldigt hög tillit till auktoriteter, myndigheter och sådana saker. Och så har vi väldigt låg tillit till oss själva. Så att säga. Jag, man tror inte själv att man kan avgöra um, saker och ting i vardagssituationer utan man vill gärna ha koll på hur ska man ska göra i den här situationen. Man vill vända sig till någon expert. Hur gör man? Hur pratar man med andra människor? Om det är någon som har varit med om det här? Eller Hur ska jag göra med min granne? Hur pratar jag med mina barn om sjukdom? Man vill liksom ha in experter på alla de här områdena. Och, eh, vi har en hög tillit till att samhället ska funka och det är det den, liksom, den här moderna svenska identiteten bygger på i väldigt hög utsträckning. Och Då är det ju så att så länge det gör det, så är vi liksom, då, då funkar det där och då är vi trygga med det. Men om samhället visar sig att det inte levererar, mm. om det blir en kaossituation... Med det, med liksom, det, inte blir, det blir som i Belgien, håller på flera år och inte får fram någon regering och, och ekonomin liksom, dalar och alla såna här saker. Då kommer ju den tilliten att... Sjunka. Det är därför vi har fått en ganska kraftig polarisering i Sverige mellan två olika grupperingar. Mm. Alltså, den, den, mycket av den moderna svenska identiteten bygger på saker som inte alls går särskilt långt tillbaka utan som egentligen har sina rötter i att Sverige har blivit en väldigt välfärdsstat, väldigt välfungerande ekonomiskt. Och det har hänt sedan andra världskriget. Liksom. Innan dess fanns det en annan svensk identitet att bygga på som hade med Gustav Vasa, och hästar och röda stugor och, såna här saker. och i, Idag har du liksom Polarisering mellan mm. två grupper, de som har för, huvudsakligen har förankring i det, i det ena och de som har för, huvudsakligen förankring i det andra. Och om den andra, den modernare svenska identiteten, inte levererar mm. om det inte funkar då tappar man mark, då blir den här... Och då vet man egentligen inte vad som kommer sen. Nej, precis. Så. För det är så grundmurat Exakt, men alltså hur vi, än, hur vi än liksom ger oss in på det här med svenskhet så är det någonting som är ganska skapat, liksom. både den gamla identiteten där du har liksom mycket saker från Dalarna, så då åkte man ju till Dalarna på 1800-talet så nu måste vi, holländarna har väderkvarnar och ostar och skor och engelsmännen har hattar och röda bussar och telefonskosker och... Och, och fish and chips och sådär pubbar. Vi måste hitta, vad ska vi... Ja, vi har dalahästar här, falukorv, liksom, kräftor är vi tydligen ensamma om. Så Dalarna är egentligen inte särskilt typiskt landskap för Sverige. Det är väldigt ovanligt i övriga Sverige. Liksom. Men så att Den identiteten är ju konstruerad... De flesta människor tror ju på något sätt något att här har det bott svenskar från början. I själva verket är det så att Sverige är ett projekt som alla andra länder och de som har hamnat innanför gränsen på det projektet de har liksom blivit tvungna att bli svenskar, och så har vi liksom odlat en gemensam identitet. Uh, och Den, var, den var, funkade jättebra. Men det som hände sen uh, på, efter andra världskriget var att det gick så bra för Sverige ekonomiskt uh, så att vi tände så att fan, vi kan flytta upp ett pinnhål. Liksom. Vi, uh, vi var, som Kjell A säger, en rik Hippie liksom, som bara vi slänger ut mm. massa bara... Vi bestämmer själva allting. Mm. Vi kör du-reform, vi kör brickluncher, vi börjar bara barfota till jobbet. Nej, men inte riktigt. men alltså, mm. lite sådär. Och, eh, Den identiteten då, som ett modernt, framåtserande, liberalt, öppet såhär, liksom, mångfaldsorienterat land, den har vi odlat. Och den har väl ganska många människor flyttat över sin liksom, trygghet i. Det i, i min nationella identitet. Va? Men du, för att lagom, brukar man <laughs> säga om Sverige, mm. men det är extremt land. Ja, alltså, lagom är ju som en eh, vår livslögn, liksom, mm. så att säga. Va? Vi, vi är ju ganska extrema istället. Kan du ta ett exempel på vad som är så extremt? Ja, om du frågar, alltså, dels att vi, vi kan lära oss hur mycket sak som helst, och vi kan liksom, det intressanta är att de är på bägge sidorna. Alltså, vi, både post, uppenbart positiva och uppenbart negativa saker. Va? Om du tar sånt som är lite svårt att bedöma, till exempel. så Vi är de som tror minst på Gud i världen, vi är de som röker minst. Det tycker vi idag ganska eh, positivt. Vi svär mildast av alla. Människor. Vi använder nästan inte könsord. Traditionellt. då börjar vi internationaliseras i eliten. Vi skiljer också, oss mest. Vi skiljer oss väldigt, väldigt mycket. jag har inte exakt att Däremot, det här med självmord det är en myt. Det har vi inte aldrig legat särskilt högt i. Men vi har den här typen av värderingar. att Om du frågar folk och säger så här Eh, ska man hedra och respektera sina föräldrar så är Sverige det land i världen där det är minst viktigt. Eh, och Det beror på att vi är såna individualister. Jag ska inte bestämma Jag har inte samma yrke som min pappa och farfar. Till exempel. Det har man inte i Sverige. Man går sin egen mm. väg. också så att Du frågar folk eh, om dina föräldrar får ekonomiska problem. Har du någon, är det du som är ansvarig för att hjälpa dem? Så får också den lägsta procenten i Sverige säga nej, nej, det, det har inte jag någonting med att göra. Det får de sköta. Och det skulle man kunna uppfatta som att man skiter i sina föräldrar, men det behöver inte alls vara. Det kan istället mäta tilliten till och säga så här att säga att jag lever i ett samhälle där jag vet att mina föräldrar får ekonomiskt mm. hjälp av samhället. Liksom. Mm. Så att äh, mm. ja. Ah, spännande grejer. En del av ja. det här kommer du att ta upp, låt, det Det kommer jag göra. Ja. Absolut. Mm. Och kan du redan nu säga premiär? Det eh, Den 24 januari. 24 januari. Mm. Och biljetter kanske man redan börjar sälja snart. Det tror jag man har gjort, ja. ja. ja men men du jobbar på manuset. Jag, jag sköter hur... själva ja. föreställningen. Ja, du det andra för... sköter det andra. Mm. Ja, är Jättespännande. Mm. Mm. Kul att du kom hit. Tack, snälla. Och, och på spåret fortsätter. Ni håller på att spela in. Ja, då, det börjar i slutet ja. av november. Då. Nya så människor som får svettas i de där burarna. Det kommer att få göra